just det här musikalen i år? Det var ett önskemål från flera ur ensemblen i höstas som gärna ville sätta upp den. Vad är det som är så speciellt med den? Det är en rockmusikal. Det är väldigt bra musik. Det är en känd musikal, så det är väldigt roligt att göra den för det också. Nu kommer det bli en hel del turneringsplatser nu i sommar. Mm. Fram till 10 juni turnerar vi i hela västra Sverige. Vi kommer att spela både för allmänheten och på skolor och församlingshem. Som regissör för det här, vad har varit svårast? Det svåra är väl att låta 40 människor ha meningsfulla uppgifter hela tiden. Det blir väldigt mycket väntan. Drick mitt blod, ta min likamen och ät. Ni blott vill minnas mig, men ni äter och dricker. Jag är förryckt om jag tror ni ska minnas mig. Garden som kommer med krav, syns och ni stirrar. Mitt önskar till bort lunga innan jag lagts i min. Som står för all sömnad för alla dräkter här. Ja, det stämmer. Hur många har du gjort? Eller hur många ska det bli? Ja, det är ju 30 personer på scen och det är ungefär 4 byten per person. Så det är några stycken. Och alla ska vara tidsenliga? Nej, inte riktigt alla. Det är 2 scener som är lite annorlunda. Du har valt att ställa dig bakom scenen kan man säga. Ja, det har jag. Varför blev det så? Jag har alltid varit intresserad av att sy, så det, jag tycker det är roligt. Judas, du förråder mig med en kyss. Du är Guds son i all din begärn. Och är det sant? Jesus är här, Jesus är här. Han är kockan, Jesus är här. Så fler bevis, herrar, vittnen, det här är nog. Käre Judas, tack för hjälpen. Stannar du, får du seas blod. Vilken scen känns bäst tycker du? Det är nog faktiskt min egna låt. Får jag säga då? Nej, den är väldigt känsloladdad så. Man blir, man tas, som man säger. Man blir tagen om man sjunger den så. Det verkar som alla verkar sjunga bra och spela bra. Har det varit ett krav nästan när ni ska få vara med? I år har det varit krav, ja. Det har varit uttagning då, på sångtest och såna grejer då. Jag förmodar att ni har sett musikalen på film många gånger. Ja, det har vi gjort. Vi har lyssnat igenom den ett antal gånger.
Vad är det som är så bra med det här musikalen? Det är en väldigt bra låtar. Bra story tycker jag att det är. Så den är ju lätt att hänga på så. Eller man tas ju, eller man blir ju tagen när man ser den tycker jag. Man liksom, och så plus att alla är så duktiga och musiker och sångare. Så blir det att man, ja, det är lättare att komma in i rollen tror jag. Att spela Judas, det är väl kanske inte den roligaste rollen? I den här musikalen är det en rolig roll. Är du så där förrädisk som det sägs enligt Bibeln? Inte enligt Bibeln kanske, men jag tror att alla kan vara lite jävliga då. Nej, jag tror det passar rätt bra att jag är Judas faktiskt. Nu verkar ni ha fått odlat långt hår väldigt snabbt. Var det också ett krav eller? Nej, det är väl snarare så att de flesta här håller ju på med musik på fritid och så. Och jag menar, okej, det är väl inget krav, men man ska ha vad man känner för, om man säger så. Så det är väl snarare så att de flesta är musiker på vid sidan om. Och kanske då har man långt hår. Ofta har man ju det faktiskt, ja. Hur känns det nu inför premiären? Är du nervöst? Inte än nu faktiskt. Just nu så har vi följt upp med och fixat till de sista prylarna. Så just nu så händer lite någonting i järnkontoret faktiskt. Utan nu går det bara på full fart rätt fram så. Försvinner ifrån då, så löjligt!